Nu ska vi prata om något helt annat. SVT och hashtag din röst har uppmanat alla Sveriges elever att på sociala medier nominera sina goda erfarenheter från skolan under då hashtaggen bästa läraren. Mm. Och en av många för detta elever som har hörsammat denna uppmaning är sångerskan Amy Diamond. Välkommen hit. Tack så mycket. Du har hyllat din högstadielärare Åse Norman. Mm. Välkommen du också. Tack så mycket. Mm. Varför nominerade du just Åse? Jag nominerar Åse för att dels så tycker jag hon är väldigt bra på att lära ut, så man förstår verkligen ämnet och kunde greppa det. Det är ju en fördel när man är lärare. Ja, men precis, det är jätteviktigt. Och jag tycker nog att jag utvecklades som mest på Åses lektioner, för att man fick verkligen liksom, det var ju SO-ämnena som man fick tänka efter, man fick liksom analysera och man fick liksom, ens röst blev lite stärkt av det, att man fick tänka, vad tycker jag om allting? Hur gammal var du? Hur länge sedan är det? Det var mellan 7:an och 9:an, så ja, då var man väl 13 till 15. Mm. Mm. Ja. Mm. Mm. Hur känns det att höra det här, Åsa? Ja, jag blev superglad. Det blir så här, man kan inte hålla tyst, utan man bara skickar ut massmejl. Ja, precis. Inga nya elever får protestera. Nej, precis. Nej, precis. Har Amy sagt de har det, ingen röst här. Mm, mm, mm. Men nu kan vi försöka låtsas att Amy inte är här då. Hur var hon som elev på högstadiet? Ja, det är inga... Det är inte så svårt att säga bra saker här, kan jag säga. Det var en väldigt engagerad elev och det var väldigt positiv också och kunde lyssna in och var väldigt engagerad på det sättet att du kunde leva dig in i olika situationer. Och det var väl det som handlade om det här med att jämföra, analysera och sånt som du nämnde. Mm. Är det lättare att vara en bra lärare till en duktig, engagerad, intresserad elev än en mindre motiverad elev? Ja, det blir det. Det blir en större utmaning att kanske få igång eleven och få dem intresserade. Mm. Eller vilja ta till sig saker och ting. Vad är roligast? Både och faktiskt. Det är ju en utmaning att försöka få en elev att bli intresserad. Mm. Och det är ju en enorm skön känsla när man ser att någon visa att de har lärt sig någonting eller tagit till sig någonting. Mm. Amy, nu vill jag verkligen inte att du ska nämna några namn, men de här lärarna som inte var som Åse, alltså, vad var det som fattades hos dem? Jag tror det som gjorde Åse liksom bra och som kanske gjorde att man liksom fick lite sämre kontakt med vissa lärare var väl kanske att vissa blir så frustrerade när någon inte förstår. Eller att man kanske har svårt att prata om andra saker än just ämnet också. För det som var skönt med Åse, vet ju du att vi kommer ju alltid med våra problem till Åse. Bara, nu bråkar vi och nu vill vi att du ska lösa det här åt oss. Och det är så skönt att ha någon vuxen på skolan som man faktiskt kan liksom få hjälp med. För alla är ju liksom samma ålder och det är svårt att få någon slags liksom klarhet. Så man fick väl lära det på helt andra sätt också? Ja, men precis. Vi hade många diskussioner om klassammanhållning och allt sånt där som är jätteviktigt också. Mm. Mm. Alltså, vad betyder läraren för en elevs prestation i skolan? Det är på sätt och vis en dum fråga, men ändå berättigad. Att... Jag tror det är en jättebetydelse. Mm. Alltså, den avgörande delen i klassrummet, att man har en bra relation med eleverna och att man lyssnar till dem och även försöker hålla engagerade lektioner och försöker fånga alla där de är. Det är ju oftast en väldigt spännvidd på eleverna, vad de har med sig och förmågan att vilken hastighet man lär sig. Om du kommer hem efter en skoldag och är jättetrött och bara känner att det gick inget bra, jag vet att jag inte fick med mig alla, hur gör du då och hur känner du det då? Ja, oftast så känner man det kan vara det, under lektionen märker man ju direkt om det är någon man säger nu fick jag inte med mig allihopa. Och i de lägena kunde man ju säga till dem, ja men här märker jag att alla kommer inte med. Vi får ta det en gång till när vi syns nästa gång. Mm. Oftast är det ju att lärare, som ni säger, man blir frustrerad. Man vill så gärna att de ska få med sig så mycket. Mm. Så att det är ju den känslan som man kanske ibland har. Att man vill mer och ge mig lite mer tid. Och kan vi träffas en gång till och så vidare. Mm. Så att, Du beskrev ju också dig som en väldigt engagerad elev, Amy. Alltså, lyckades du hålla det där engagemanget även på de andra lektionerna där du då hade andra lärare som inte var riktigt... Alltså man blir ju mer engagerad på de lektionerna som man dels tycker är kul och sen också där man känner att läraren är bra. Det är klart, då blir man ju liksom ännu bättre om man kan vara. Och sen på vissa lektioner
Så om det är liksom en lärare som man känner liksom inte fångar upp alla och kanske bara fokuserar på vissa elever, då kan man ju känna sig lite osedd. Och det är viktigt att läraren ser alla elever, oavsett vilken nivå man är på eller hur kul man tycker det är. Är det svårt att se alla elever? Både och. Man måste vara medveten, eller man måste medvetet tänka på det hela tiden. För vissa tar ju mer plats och vissa är lättare. Exakt. Så att man måste hela tiden när man är i klassrummet medvetet tänka att har jag pratat med alla, har jag sett alla, har jag tittat på alla, har alla haft chansen att säga någonting. Så tänker man inte medvetet på det, så är det nog lätt att kanske vissa får väldigt mycket utrymme och vissa försvinner iväg. Har du märkt att det är så i skolan, att vissa verkligen liksom inte riktigt får chansen? Jo, absolut. Och sen är det också, det kan ju bli en vana i ett klassrum att vissa räcker upp handen hela tiden. Och då låter andra bli, för de tänker, ja men den andra kommer ändå få svara liksom. Så jag tror det är viktigt att man också kanske säger, ja men liksom, vad tror du, fast man inte räcker upp handen. För det är, man kan bli lite blyg också i en ny klass. Och när man går på högstadiet så är man ju redan lite osäker på sig själv och sådär. Så det är viktigt att man får liksom den här självförtroende-boosten som man kanske behöver. Skolan debatteras ju oerhört mycket just nu. Alltså, vad anser du är liksom det största problemet i dagens skola? Det största problemet tycker jag är att man inte lyfter upp det som är positivt. Jag tycker att det finns enormt många duktiga lärare och väldigt engagerade lärare. Och sen kanske man fastnar på vissa, det som är mindre bra. Och det behöver man ju också lyfta. Men jag tror också att man behöver lyfta det som är bra för att sen få ett intresse för skolan, att fler vill jobba i skolan. Och just det har vi gjort nu. Ja, den här kampanjen, bästa läraren. Ja, men det är ju ett sånt ypperligt roligt sätt att liksom lyfta det positiva. Tack för att ni kom, Åsa och Amy.